Ja, det vore så jävla skönt om vi kan ta och vinna den här skiten. Nej, men nu testar vi här med att inte ha någon som helst framförhållning och se om det går verkligen bättre eller sämre, eller hur det känns. Mm. Absolut. Nej, testa kan man alltid göra. Han hoppar in i tågen. Roger. Men varför kommer jag inte upp på det jävla... Ja, skitsamma. Jag vet inte varför de kommer in så snabbt. Men de tog helikoptern. Ser ni beacon, så för guds skull förstör dem så fort som möjligt. Bra, nu tar vi flaggarna. Snyggt där. Oj, fitta. Inte nu längre. Tar ni David eller? Ja, David är säkert. De har en tugg här inne i huset. Åh, jävlar. Jag tog jag. Ja, det är massor folk på. Snyggt här. Nu har de tanken här också. Vad helvete! De är fler stycken på A nu. De har ju sånt jävla samarbete. De är ju flera på skott. Bra jobbat där. Nej, det var en tugg. De ja, behöver hjälp på Delta, tror jag. Ja, jag vet. De är vid bilarna, två stycken. Mm, de kommer därifrån hela tiden ju. Alltså, vad gör blåbären i vårt lag? Hittar du en bit av den här? Nej. Man kommer här från hela tiden, så att... Nej! Skjuta dem i fötterna funkar inte så bra. Jävla CP-spelet. Går på Delta. Jag behöver lite medic här. Ja, jag tänkte, vad fan. Åh, är det vi som kör mortarbilen? De är inne i bilen, eller tågvagnen fortfarande. Det är en jävla tugg där inne. Nu är tuggen borta. Bit C4. Nej, jag ser för inget. Kör med C-pil. Kolla på mig när jag kör. Nice, Tobias. Du blir slaktade, men... Det är bara kul. Ja, jag vet inte hur du ser, kanske. Jag dricker 11% i stout. Ja, du kommer först också med positivt på dig. Ja. Roger. Poddar, eller... Försaligen. Alfa. Mm, det är bra. Bra det. Jag tror det är spawn beacon där. Nya taktiker. Se upp där, bitch. Ja. Nej, inte en enda. Ja, det är snittigt. Det är en tid. Bra, bitch. Men vad fan, de är överallt. Hur kan de alltid vara så mycket män? Nej, jag fattar inte heller det. De är till sist de är fan överallt. De har... Jag försöker överleva till att börja med, men det går sig så där. Jag har ingen koll på det. Åh. Har de kommit ända dit? Vad i helvete? Det... Kan man skylla på att de laggar mycket? För jag tycker faktiskt att de gör det lite grann. Ja, men det gör de. De laggar sjukt mycket. Klart de laggar, vi förlorar ju. Granat! Jävlar, det är bra bit. 100 år sänger inte granat, jävlar. Ja, då håller vi i Charlie i alla fall, det är alltså någonting. Har någon vill spana på mig, så att det är en kleja. Bara en boss. Fan. Skulle jag sätta upp en spawn? Läs och gemor honom trycker liksom. Ja, försöker smälta in i omgivningen. Stackar.
Bra där. Men det går ju liksom inte under döden. Tack, men tog man kvart. Mm. Jag hade ju fått 47 skada på honom innan. Ja, jag bara stod och mata. Det hände ingenting. Ja, de är duktiga, det kan man inte ta ifrån. Ja, de är ju taktik i för fan. Varsågod. Nu står inte med din jävla M120 där. Åh, de man tuggar på. Ja, nu äntligen funkar det att skjuta dem i skallen i alla fall. Nu är det inte förut. Ray. Ja, men lite så. Nej, det är inte alls det. Nej, det är till vänster. Aha, jag har lagt i ansikt istället. Alltså, det tar... Ta ett mag och döda. Nej, du dör inte! Ett mag, kan du? Sex på hälsa, liksom. Akta, släpp ut mag. Men... Ja, vi håller nästan Charlie. Det är bra. Minimum övervåning. Oh. Nej, 8 lik var det. Han plockade mig som 100. Fuck this jävla skitspel. Oh, jag ska börja spela Monopol istället. Fan. Du, det är fan ännu mer brutalt. Ja. Han slipper att lagga jävla polack. Skitar. Skojar du med mig? Kom hit. What? Jag tror vi förlorade. Var det sista matchen eller? Ja, det var det. Oh. Var det inte? Det var väl 4 matcher bara. Mm. Ja, men det var väl 4 vi skulle köra. 2 Savod och 2 Locker, det var ingen mer. De ville bara köra 4. Ja. Så nu är det slut på våldtäckning. Jävla skit alltså. Fy fan vad dåligt det är. Jag vet inte vad man ska säga. Det där med att bara köta, det gick inte så bra. Nej, det gick inte så bra. Det kan man ju förstå. Eller det har vi ju nu konstaterat.